Hejsan, bloggen, Videofarmy och YouTube. Nu tänkte jag gå och göra en frågestundsvideo. Och det här är då min bästa vän Ida. Jag har en till bästa vän som heter Ida, men det här är en av dem. Och ni har hört mycket om henne på bloggen. Men ja, det är bara att fortsätta titta om ni vill se den här videon då. Så, ja. Det är typ 50 frågor. Ja, 50 frågor och så är det några så här bästa vän-frågor. Så, ja, vi ses. Så, då kör vi. Första frågan. Nu ska vi se, nu har det gått lite för långt upp. Nej, men skit i den där. Du... Ja. Det fanns ingen första fråga. Ja, men nu har vi tagit frågorna. Vänta, nu har vi tagit frågorna från en blogg som heter Julias... Över igen. Ja, men ja. Hon har då skrivit frågor här då. Och då ska vi svara på dem. Och fråga 2. Ja, vilken längd hon har? Du har väl ungefär runt... Nej, det står fråga 2. Där. Jag har väl klockan just nu. Klockan är 21.52. Mm. Fråga 2. 3. Ja, 3. Vem säger jag? Vilken är, hon ska säga vilken är min längd då. Jag säger vilken är hennes längd där. Mm. Hennes längd är väl ungefär 1,69 va? 1,70. 1,70. Ja, 1,70. Ja. Och Idas är 1,72. Mm. I'm pro. Ja, jag kör, annars blir det tråkigt. Min hand fastnade innan. Det är skit. Nummer 4. Jag är jätteförkyld, förlåt. Nummer 4. Mm. Vikt. Alltså, vill du svara på det? Ja, skitsamma. Ja. Min är... Nej, jag ska gissa vad du har. Ska man bara gissa eller? Nej, säg det. Säg det. Ja, 38,4. Skojar du? Sist jag vägde mig i alla fall. Det var ingen länge sedan. Typ. Ja, men typ 40 då. Ja. Men Ida, det är 2 kilo mer. Nej, men alltså vänta. Jag har inte varit med på väldigt länge, men alltså det är för längden som jag väger 50 kilo. Mm. Ja, och jag väger 49. För fan, Ida! Vi har lite problem med vikt och sånt där. Ja. Vi men har runt rakat 50, eller 40 och 50. Runt 40-50 väger vi. Mm. Det är inte intressant. Nej, nej, det var det inte. Men jag kan fråga dig såhär. Okej, vad brukar vi kalla varandra? Jag brukar kalla dig Karin. Nej, du brukar inte. Nej, det började med igår. Ja, nej, jag, jag brukar... Karin, det ser mitt namn. Jag brukar kalla henne för Totten. Drilla koko. Pippan och... Gumman och allting. Ja, men sånt där. Det är alltså helt vanligt. Åh, okay. Oh, jag ser hemskt ut. Vart bor du? Vi bor i Sverige. In Sweden. YOLO swag. Bitches. Vad gör du på fritiden? Jag är med Ida och Ida. Gör någon sport? Jag. Mm. Mm. Det kanske kommer... Jaha, ja, men jag rider. Ja. Jag har precis haft häst med och sånt där. Men det var inte intressant. Och ja. Ja, jag gymmar. Slutade på tennisen alldeles nyss. Jag är beplåtad modell. Jag vet inte säga det för det är lite konstigt. Men ja, jag vet inte ha det så mycket. En plåtning, ni vet vad plåtning är. Någonting. Man plåtar sig, man plåtar, man blir plåtad i kläder och ja, sen gick jag bland. Skitsamma, det är inte så sant. Okej, vad är du mest missnöjd med din kropp? Med mina bröst. Faktiskt helt ärligt, de är jättesmå. Jag är missnöjd med mina lår. Och så jag har som en buckla, 2 bucklor på mina lår längst in. Så de går ihop. Och det är jag väldigt missnöjd med. Fast ja, tydligen så är jag kyckling. Ja, men jag ser som en jävla. Jag är inte andra. Såg du?
Då kommer du tycka att man är vad vill du jobba som vuxen? Ja. Jag vill bli så här, inte dressyrmästare, men så här, ja, vad säger jag då? Dressyrmästare? Ja, nej, men jag vill jobba med här. Jobba inom dressyr sen. Ja, jag tycker det är kul. Och jag, när jag skulle säga, jag visste inte vad jag skulle säga. Jag vill bli makeupartist, modell. Så jag ska plugga till, men jag vill nog bli barnmorska. Precis. Hårfärg. Ja, just nu. Jag ser, vad du har. Mm. Ja, du har brunt, ljusbrunt. Ja, det börjar bli just nu. Ja, och Ida har mörkbrunt med dipp där. Eller det är ombre. Ombre. Jävla hår. Ja. Oj, nu har vi börjat här. Jag har någon färg. Du har brungul. Va? Skojar du med mig? Skämtar jag med gröngul? Nej. Grön och brun. Grönblåa. Nej, de är brun. Nej, jo. Kolla. De är bruna. Nej, vi är ungefär samma. Grönblåa. någonting du vill berätta om dig själv som vi inte vet? Ja. Nej, det är för lång historia. Vi skiter i det. Skit i sånt. Mm. Nästa. Kan du själv säga att det ser bra ut? Ja, jag tycker det ser bra ut. Alltså ibland får jag skrika på mig när jag inte ser bra ut. Som till exempel nu. När jag sitter så här. Just nu. Vi får en närmare titt på hur det ser ut. Nej, men just nu ser det klok ut. Men jag har väl bra ansikte. Jag är nöjd med det jag har. Ja, man ska vara nöjd med det man har. Men jag önskar att det såg ut som kändisen. Ja. De har gjort en jävla bok och sånt. Skitsamma. De har photoshoppade. Ja. Från första början. Vad heter din bästa vän? Ida Hildesson och Ida. Nej, säg hela. Ida Hildesson och Maria Chanel. Han, du kunde den. Ida Maria Chanel och Hildesson. Det just det. Och däcker ut. Linnea, Nathalie, va? Nej. Josefin. Nej. Josefin vill jag heta. Men vad heter det? Nej, Sofie skulle jag vilja heta. Oj, det var en annan fråga. Amanda menar jag. Okej. Okay. Hur många nära vänner? Nu är det ingen rolig. Anser du själv vara... Vad är det då? Mamma! Va? Och nu har frågan, vad heter din mamma? Nu ska ni sova, tjejer. Kan ni utveckla då? Vi ska göra med morgon. Vi ska plugga hela dagen. Vi ska runt och vara... Hallå, vi filmar. Nu är det så här, skulle du fråga, vi kör lite extra frågor nu, snabbt så här. Skulle du kunna byta liv med någon? Vem skulle du byta liv? Jag skulle byta liv med typ Selena Gomez, tror jag. Hon är så jävla fin och så, typ. Jag skulle typ kunna byta Eller, med... Eller Beyoncé, kanske. Vem skulle jag vilja byta med då? Ja, Conny, inte Conny. Han bullar igen. Och jag tar Ola. Ja, skulle du... nej, så... Det kanske var Jerry. Coca-Cola, Jerry. Skulle du... Vänta, vänta. Skulle du kunna pussa en främmande kille på stan? Ja, det är ju kul. Ja, vi gick fram och kramade några. Ja, idag pratade jag faktiskt allmänt stört med några killar. Och nu kan vi köra sista frågan. Skulle du kunna slösa ditt liv på cigaretter och droger för att du mår dåligt? Nej! Ni ska fan inte! Nej, så det håller man inte på. Det är bara... Ja, tack så mycket för att ni kollade på vår video. Gilla gärna videon och... Ja.